Jag heter Stefan Överström. Jag bor i Mariehamn. Gift, 3 barn, 2 barnbarn. Jobbar som närvårdare på medicinska avdelningen på sjukhuset. Gjort det sedan 2019. Jag är hjälpskötare, närvårdare som det heter idag. Sen är jag också utbildad massör sedan tidigare också, som gick i Stockholm, före jag började med Sportcenter givetvis. Så att det har alltid funnits att jobba med människor. Och kundrelationen på Sportcenter fanns ju alltid där också, så givetvis. Men det var ett naturligt steg för mig att sen gå tillbaka där jag en gång började. För jag var ju som hjälpskötare, som det hette på den tiden, jag jobbade på kirurgiska avdelningar på akuten en kort stund. Och sen gick jag tillbaka till sportvärlden då, med all sport, och sen kom Sportcenter efter det. Så nu som cirkeln, nu är sluten. Så här vill jag vara. Det här är min grej. Jag ångrar ingenting om de 20 åren på Sportcenter. Det var super. Jag trivdes jättebra. Vi hade kul tillsammans. Men allt har sitt. Det är ju kanon att få jobba med det man älskar att göra. Träna och utöva sport och vara med som tränare runt omkring fotboll, ishockey som man varit med om. Så det höll jag på med 20 år tillsammans med min kollega då. Det var ett tufft beslut som vi tog tillsammans givetvis, att stänga fast. Men vi kände att det här är inga vettigt att jobba med. Bättre att stänga fast än att få gå från hus och hem. Nej, men det var tufft. Det var tufft att stänga fast. Det var det. Tillika var det jäkligt skönt. Så redan när jag stängde fast butiken, så hade jag redan jobb på medicinska avdelningen. Så jag kände ändå en trygghet att jobba vidare och vara motiverad för att göra någonting annat också. Så att det har alltid funnits bak i huvudet. Nej, till sjukvården ska jag tillbaks någon gång. Att sen gå vidare, när vi stängde fast Sportcenter hösten 18. Att jag måste jobba med människor. Och jag har alltid velat bli sjukskötare. Och det har funnits med i bilden under en längre tid, många år bakåt. Som jag känt att jag måste ha klivit vidare. Så första månaden på jobb så var jag helt slut i pannan när jag kom hem. Alltså riktigt trött, mentalt trött. Man ska ju repetera om alltihop som man har lärt sig för så lång tid tillbaks. Så det var tufft i början. Men kul. Jättekul. Sen när man får en relation får jag säga, men en uppskattning att man gör någonting bra. När man känner att man får kontakt med en patient och man känner den feedbacken, här har vi gjort någonting bra. Och det är väl det som jag tycker driver mig. För jag tänker alltid som så, jag vill alltid behandla en patient som jag själv vill bli behandlad. Blir jag bemött med respekt och man lyssnar på mig och tar hand om mig, då är det lätt att vårda andra, tycker jag. Det är mitt motto med att ta hand om patienter. Det är så enkelt för mig. Och det är som sagt som att ta hand om en kund som jag hade under 20 år med Sportcenter. Jag kan se på kroppsspråk hur människor mår. Samma sak som jag kunde se om jag ville sälja på skor och märkte på kroppsspråket. Nej, nu är jag lite för offensivt dyr här. Nu måste jag backa lite. Det är lite samma sak i sjukvården. Du måste se kroppsspråket och tyda av människan. Ja, men det är att ta hand om patienten. Du måste se människan som central. Du måste personcentrera människan. Och det gör du i vården. Du måste göra det i vården. Gör du inte det så tycker jag man inte ska vara i sjukvården. Om jag uttrycker mig helt sådär. Det är helt sunt. Välmående människa. Förr i tiden så tränar man så man nästan smakar blod i munnen. Idag är man lite förnuftigare. Långa promenader är min grej idag med en god vän.
ventilerar, går väldigt mycket raskt. Det är en väldigt underskattad motionsform, promenad. Den är otroligt bra. En promenad på 1 timme, 1,5 timme, det som har man känt att man har lite tankar som malar en, så ut på en lång walk, mitt alltså är som problemet som okej, det var inga problem. Det här var ju enkelt egentligen. Varför håller jag på att nöta in mig på någonting som egentligen inte är något svårt? Jag tänker som så att jag vill behandla mina patienter som jag själv vill bli behandlad. Och för mig, ja, det räcker för mig. Sen kan man inte hjälpa alla. Och man får ju vara med om saker och ting på medicinska avdelningen som är mindre trevliga, givetvis. Människor dör och anhöriga ska kontaktas och anhöriga hör av sig. Och då gäller det att ha den distansen, patientvårdare, att hitta den där distansen, empati, sympati, men ändå ha distans. Och det ställer krav. Då kan många tycka ibland att man upplever som man är kylig. Man är ju inte det, utan det är bara en profession man har som är vårdare. Och där tror jag man behöver alltid jobba på. Men visst har ju vi också känslor som jobbar inom sjukvården. Vi måste prata med varandra jättemycket efter saker som har hänt. Och det gör vi. Det är ett sätt att få ett utlopp för sina känslor. Det måste man, annars funkar det inte. Med tanke på det jobbet man har, och för mig att må bra, det är att egentligen det är väldigt enkelt. Att röra på sig. Sen att ha förmånen som många ålänningar har, att ha någon typ av sommarställe, någon sån här getaway-plats att sätta sig på och bara som rensa tankarna. För mig är det välmående. Så jag menar, här kan jag sitta titta bara på vattnet och sparka på kottarna och tycka bara att man kräver inga mycket. Det är så enkelt.